Välkomna till Gnosjö kultur- och biblioteks bokcafé för december månad med jultema. Jag heter Sissi. Och jag heter Shireen. Och ni är varmt välkomna. Som ni ser så är det digitalt denna gången på grund av omständigheterna. Men vi hoppas snart att få träffas igen här på biblioteket och tipsa varandra här istället. Men vi kör väl igång. Ja. Och första boken vi vill presentera är Sarah Morgans vinterbröllop. Vi får följa med Rosie. Hennes pojkvän friade till henne under Thanksgiving-middagen. Och svärmodern säger till dem att åh, det här blir perfekt. Vi firar bröllop under julafton. Svärmodern är en festfixare så hon säger att jag fixar allt. Det enda ni behöver göra är att vara på plats helt enkelt. Rosie, hon tänker att absolut, jag bjuder in min familj. Och så kör vi på detta. När föräldrarna får reda på detta så blir de först väldigt chockade. Det har gått väldigt, väldigt fort. Men så tänker de att ja, det kanske är helt rätt beslut av Rosie. Men de har en liten hemlighet, de här föräldrarna också. Det är nämligen så att de har bott separerade i snart ett halvår. Och de har inte vågat berätta det för sina barn att de faktiskt är på väg att skiljas. Katie, stora syster till Rosie. Hon får reda på detta och blir vansinnig. Att Rosie kastas in i någonting som inte kan bli mer än en katastrof. Och hennes enda mål med den här resan till Aspen, Colorado är att fördärva bröllopet. Att se till så att Rosie inte gifter sig. Men det ligger ganska mycket bakom att även Katie har sina hemligheter som hon döljer för de andra. Ja, i Aspen, Colorado blir det ett speciellt möte mellan de här två familjerna. Fästmannens och Rosies familj. Särskilt på flygplatsen när föräldrarna kommer. Mamman är nämligen fruktansvärt flygrädd och dessutom då väldigt nervös över att inte ha berättat att de är på väg att skiljas. Så hon har fått i sig lite för mycket alkohol. Så hon gör ganska många tokiga grejer på flygplatsen. Vilket gör att Rosie blir väldigt generad och ja, det blir inte det bästa första mötet med svärsonen om man säger så. Och systern, hon gör kanske inte det bästa intrycket hon heller. Ja, hur det går med det här bröllopet, om det överhuvudtaget blir av, för när allting kommer omkring så börjar Rosie få lite kalla fötter när juldagsmorgonen så nalkas. Ja, en feelgood som utspelar sig i Colorados snörika delar. En härlig sådan. Från Aspen, Colorado tar vi till Sverige, närmare sagt Idre. Det här är kalla vita vinternätter av Christopher Holst, och som de flesta här i biblioteket vet, jag älskar alla böcker av Christopher Holst. Det här är den tredje fristående delen om Silla Storm som är kriminalrapportören. Sillas kompisar, ska vi säga Jonathan och Zacke, har precis köpt en skidstuga i Idre och de bjuder henne för att fira jul i Idre. Sillas bästa vän Rosie som och en för detta polis fick följa med. Tror du att det skulle vara en lugn, fridfull jul? Nej, på morgonpromenad några dagar innan julafton hittades en ung man död i fjällen precis där Rosie var på promenad. Så typiskt Rosie och Silla som är nyfikna på bakgrunden går de ut och klurar ut vem det är. Och här får man följa flera karaktärerna i berättelsen. Jag vill inte avslöja för mycket. Det är den jag har tendensen att göra det. Så det här är en härligt och spännande mysdäckare som bjuder på skratt i en vintermiljö. Ganska mycket julkänsla. Charmig feel good book. Kan bara hålla med. Ja, nästa bok är väl ingen riktig julbok. Men jag tänkte att det kan passa ändå så här under julhelgen. Frida Sjöbäcks Bokskåpets hemlighet. Det handlar om Rebecka. Hon lever uppe i Stockholm tillsammans med sin pojkvän.
De har båda två väldigt fina jobb och Rebecca hon väntar på en befordran. Men så mitt i alltihopa så får hon ett samtal att hennes mormor nere i Skåne har ramlat och har brutit sig. Kommer att tro att det var armen hon har brutit. Och hamnat på sjukhuset och behöver hjälp. För mormors och mammans relation är inte den bästa. Och så är det så också att Rebecca hon växte upp mer eller mindre hos mormor. Så hon känner liksom att ja, jag måste ta hand om mormor nu när hon behöver mig. Så hon reser ner till Skåne. Pojkvännen är inte riktigt jätteglad över detta och säger att du måste vara hemma till fredag om en vecka. För då har vi den där stora middagen och den betyder jättemycket för mitt jobb. Och du måste vara med och representera mig så att jag har en bättre chans att ja, komma vidare i mitt yrke. Hon säger jajamän, jag ska vara hemma tills dess. När hon kommer ner till Skåne så inser hon att mormor har nog varit sämre än vad hon har sagt när Rebecca har pratat med henne. Trädgården är igenvuxen, takpannorna, många är borta liksom, så hon får börja med att nästan renovera huset. Eller i alla fall sätta dit de här takpannorna, fixa takpappen. Invändigt får hon också göra lite justeringar för att överhuvudtaget ska bli en bra plats för mormor att bo på sen när hon kommer tillbaka från sjukhuset. Hon möter också sina två grannar. Den ena är en yngre bonde, eller en kille i hennes egen ålder, som har tagit över granngården. Ganska butter sådan, som hon inte får ett bra intryck av. Bara, ach, nej, han vill jag inte ha med att göra. Och så en äldre man, som har bott på den andra gården ja, sen urminnes tider. Börjar bli lite till åren, börjar se lite dåligt, höra lite dåligt och behöver lite hjälp. Vilket Rebecca också ger honom. Mitt under det här fixandet och donandet för att få in mormor tillbaka och få en bättre start efter sjukdomen så hittar Rebecca gamla brev när hon undersöker ett gammalt skåp. Och de här breven är daterade till 40-talet, mitt under brinnande andra världskriget. Och hon förstår att det är mormor som har varit i kontakt med den andra personen som har skrivit de här breven. Hon hittar ett foto på en yngre man och vad namnet belanger så tänker hon att ja, det här är nog en italienare. Det låter lite italiensk klingande. Och hon undrar vad det har med mormor att göra. Och när hon frågar, när hon tar med sig fotot och frågar mormor så blir mormor nästan svart i ögonen. Och liksom, det har inte du med att göra. Ja, vad de där breven har att göra med mormor och vem den här killen på bilden är. Det får man reda på i en sidostory som mormor berättar. Hur hennes liv på 40-talet var. Hur hon hamnade ner i Skåne överhuvudtaget eftersom hon är uppvuxen i Stockholm. Och vem den där killen på fotot är och vad de här breven innehåller. Och ja, är det faktiskt så illa så att mormor har någonting med nazisterna i Tyskland att göra under brinnande kriget? Ja. Det är någonting man kan få reda på i den här boken. Bokskåpets hemlighet av Frida Skybeck. Då tar jag fortsätta från den med hemligheten. I mina närmaste två böcker här. Jag börjar med Lucy Foleys nyårsfesten. Ja, julfest, nyårsfest. Jag tänkte jag skulle läsa första sidan i boken så ni har en liten aning vad det handlar om. Jag ser en man komma pulsande genom snön. På det här avståndet och bakom de vita snöslöjorna ser han nästan inte mänsklig ut. Han liknar en skogsfigur. När han kommer närmare ser jag det är vildvård. Nej, nu har jag uttalat fel. Viltvårdaren Doug. Han rör sig snabbt mot gården. Jag ser att han försöker springa, men den fallna och fallande snö hindrar honom. Han snubblar vid varje steg. Allsammans är illavarslande. Jag tror att jag ännu kan urskilja hans drag. När han kommer närmare ser jag att hans ansikte är fruset av chock. Det är något jag känner igen det. Jag har sett det förut. Det är uttrycket hos en människa som har bevittnat något fruktansvärt, något bortom normal mänsklig erfarenhet. Jag öppnar dörren och släpper in honom.
Han för med sig iskall luft och en mull av snö. Vad har hänt? Frågade jag. Han pausade ett ögonblick för att hämta andan. Men hans ögon säger det mesta innan hans mun förmår göra det. De förmedlar en stum fasa. Jag har hittat gästen, säger han till slut. Så bra, säger jag. Ja, vad? Han skakar på huvudet och frågan jag tänkte ställa vissna och dö på mina läppar. Jag har hittat en kropp. Så var det på första sidan och bakgrunden lite. Det är slutet av december, snart 9 år. 9 vänner som har känt varandra sedan universitetstiden samlar igen för att fira 9 år tillsammans som de har gjort i alla dessa år. De dricker champagne, äter gott mat, njuter av varandras sällskapet. Det är härlig stämning i en fantastisk Scotland Highland miljö. Sen kommer snö ovädret över Skottland och i sällskapet hittades en man mördad. Samtidigt hör de här personerna i berättelsen att det är en seriemördarin som går loss i vildmärken. Även en trigger i sin likstuga. En bok som jag hade lite svårt att släppa ifrån. Jag vill bara kolla på vad som står på nästa blad. Kapitlen är indelat i olika namn som är karaktären i boken. Som det blir en liten pusselbit mot slutet när man läser, så att det förhöjde min läsningsupplevelse. Härligt. Min sista bok är Kristin Emilssons Julen enligt Julia. Ja, Julia Gran bor i Stockholm och har sedan hon tog studenten för sådär en 10-12 år sedan jobbat som servitris på en lunchrestaurang. Hon avskyr julen och förra året så hände någon incident under julfirandet med familjen. Så efter det så har hon verkligen sagt att nej, aldrig mer ett julfirande med familjen. Så hon och hennes kompis har bestämt sig för att den här julaftonen så ska de fira det ute på krogen. Men så strax några veckor innan jul så säger kompisen att nej. Alltså jag vill fira med min pojkvän. Vi vill åka till hans familj och fira. Och nu står Julia där själv och ska inte fira jul. Men hon vill ju inte göra det själv. Men så får hon ett förslag om att åka till Gotland. För det är så att någon känner någon som bor på Gotland som behöver ha en hus- och kattvakt över jul och nyår. Och ja, varför inte? Det är väl alltid något att testa på. Sen får vi också följa Petter Niklasson. Ja, det namnet har ju gett en hel del smeknamn om man säger så. Han har nyss skilt sig och han saknar sin dotter på 5 år väldigt, väldigt mycket. Och han vill också liksom försöka att ta sig tillbaka till sitt ex. Han tycker ändå att de hade det så bra och det var säkert hans fel för att det blev den här skilsmässan. Så han tänker att gör om och gör rätt. Och han har liksom planerat hela julen att han ska vara med sin dotter och även tillsammans med sitt ex. Att de ska göra det här det bästa för dottern helt enkelt. Men så hör exet av sig och säger att nej, jag ska åka till Gotland, hem till mina föräldrar och fira där tillsammans med vår dotter. Och Petter han blir ju helt nej, och hallå men jag vill ju vara med. Jag vill inte missa den här julen med vår dotter. Så han bestämmer sig att okej, jag följer med till Gotland. Men att hitta ett boende är inte särskilt lätt. Men då får han reda på genom en Facebook-annons att någon söker någon att ta hand om ett hus. Och även en katt på Gotland i Visby. Och då känner han att okej, jag åker dit. Jag kan ju jobba även från Gotland. Så han åker dit. Och när han står där vid huset och ska gå in så står det, kommer det ytterligare en person, en kvinna, som ska in i samma hus. Och de tittar på varandra och tänker, vad gör du här? Det är ju jag som ska vakta huset. Och hon tänker likadant. Något har blivit fel. Och där står Julia och Petter och ska nu bo tillsammans i ett hus på Gotland. Ja, vad kan gå fel? Vad kan gå rätt? Kan man fråga sig. En rolig och härlig feelgood.
om att fira jul på väldigt olika sätt. Allting behöver inte vara traditioner. Man kan fira jul på så många olika sätt. Och det här blir en härlig upplevelse för alla till slut. På ett knasigt vis. Ja, en härlig feelgood. Det kanske lät som en bok som tilltalar mig väldigt bra. Mm. Eftersom jag var så intresserad och jag kunde inte släppa Lucy Foleys bok, så tänkte jag fortsätta med att berätta om nästa boken. En annan spänningsdeckare av Lucy som heter Bröllopsfesten. Upplägget är ganska lik nyårsfesten, men denna gången så det är ute på en isolerad ö utanför Skottland. Boken handlar om brudparet Jules och Will som är kända och rika. Vi får läsa om Jules syster Olivia, bästman Jono och hans fru Hannah samt bröllopskoordinator Ayofi. Och Ayofi också är hotellägaren på den isolerade ö. Mitt i bröllopsfesten på kvällen hittades brudgummen Will mördad. Efter varje kapitel läste jag och tänkte, ja, den här personen är skyldig. När jag kom till följande kapitlet, nej, den här personen är nog skyldig. Alltså till slut jag bara kände alla misstänkta. Hur blir det slutet av boken? Jag tycker ni får läsa den. Ja, de där lite spännande. Precis, för att berätta jag lite mer så blir det, då avslöjar jag alldeles för mycket. Så det är bättre att ni läser den och hitta den själv. Det låter bra det. Ja, det här är några av tipsen vi har. Vi har flera julböcker om man vill ha det temat. Eller så finns det en massa andra böcker att få tips om här på biblioteket. Är det så att ni inte vill komma hit så har vi våra tjänster take away. Där man kan ringa eller reservera här och komma och hämta dig vid dörren. Behöver inte komma in i lokalen. Eller så finns det också boken kommer. För er som har ännu svårare att ta sig hit så kommer vi hem till er med de här böckerna. Om det är något ni önskar, särskilt nu över ledigheten. Så tveka inte att höra av er om det är någonting ni önskar. Ja, det vi kan säga nu från Gnosjö kultur och bibliotek är att önska er alla en riktigt god jul och ett gott nytt år. Och så hoppas vi att 2021 blir betydligt bättre och att vi får ses betydligt mer tillsammans här i lokalerna istället. In real life, som man säger. No, Så ha det riktigt bra och på återseende. Hej då! Hej då!